Hej! Äntligen är det dags för Skrejtorsk igen. Och innan jag berättar lite om Skrejtorsken så skulle jag bara vilja passa på att tacka alla ni som har varit med oss 2020 och som har varit med oss tidigare. Tack till Ann-Marie Gällivare och Ulfi Lule och Anders i Uppsala. Tack, tusen tack. Jag vet att 2020 har varit tufft för vissa. Och jag hoppas verkligen att 2021 blir bättre. Men nog om det. Skrejtorsken. Kort så vandrar varje år ett stort stim av torsk från Barents hav hela vägen ner till norska kusten. Och det är den här simturen som skapar ett så starkt, fast, vitt och unikt delikat kött som skrejtorsken faktiskt har. En del beskriver det som ett mirakel, just att skrejtorsken år efter år dyker upp igen utanför den norska kusten. Och har gjort det egentligen så länge man kan minnas. Det har varit en livlina för många frusna och hungriga norskar i flera århundraden. Tänk att egentligen att en vitaminbomb varje år fylld med massa bra ämnen och protein kommer just när människan behöver det som mest. Det är liksom, ni vet ju hur vintern är uppe i Norden. Mörk och kall. Skrejtorsken är den mest populära fisken av alla som vi levererar. Så vi älskar den här säsongen. Den här skrejtorsken finns ju bara några få månader att få tag på färsk. Så passa på, om det är första gången du köper fisk eller färsk fisk överhuvudtaget, så passa på med skrejtorsken. Tack för mig för denna gång. Vi hörs och syns. Hej då!